Jag är hungrig efter den där träningen. Vi äter. Va? Ostpuffar. Min favorit. Mums, mums. Hunkix. Så ska det låta. Där är vad jag kallar perfekta hundkex. De är godare än de hemma. Det känns som jag kunde ta hand om 100 katter eller en miljon. Här är planen. Vi måste få tag i några av de där superkexen. Sen ser jag på när du tar hand om honom. Dra upp mig. Här, prova en. Så smakar jag också. För säkerhets skull. Jag känner ingenting. Tillbaka igen. Okej, katten. Som jag sa förut. Oh, något är annorlunda. Har du varit på gymmet eller... Jag är besegrad, två vänner.